Sara har en annan taktik för att göra avtryck på jury. Här har vi Sara som har tagit med sig synten idag. Ja. Känner du dig trygg? Ja, mer och mer. Får du in den här själv nu? Eller du får helt enkelt gå in. Jag får inte gå in dit. Så ja, men får... jag pysslar med det här. Jag öppnar dörren här. Ja, grymt. Lycka till nu. Tack så mycket. Där är bra. Hej. Så, nu ska vi se. Du kan ha satt in i fel. Kan ha satt den här? In, ja, den där har satt in i switch istället för pedal. Och då, kolla om det låter nu då. Ja, nu var det lite högt också, men... Ja. Så. Ja. Kör. I fake my heart and I lose my eyes. Things I don't know. Ursäkta, kan du sjunga utan pianot en gång? Ja, det kan jag göra. Vad bra. I fickle my heart and I loses my eyes. I struggle to find any fear in your eyes. Gud, jag har fått helt flackat. Men sjung en annan låt då. Är det total blackout? Det här som inte... Ja, det som men bara men skit i det, det spelar ingen roll. Men ärligt talat, Laila, det funkar inte. Nej. Du är ingen performer. Alltså, det är direkt. Nu har du fått en utskällning. Har du kommit på låta nu eller har du en annan låt på lager? Jag kan sjunga en annan. Sjunga en annan. Ja. All along it was a fever. I cold sweat, hard-headed believer. Not really sure how to feel about it. It's something in the way you move. Makes me feel like I can't live without you. And it takes me all the way. Just want you to stay. Alltså, du har ju en talang. Jag blir så förbannad för att du gör sån fruktansvärt dålig audition. Jag trodde att jag hade allting under kontroll och sen så fabblade jag bort det där första och sen så... Det är då man bara går vidare om man har talang. Och det gör ont i mig som publik att se det. Jag vill inte titta mer. Förstår du? Jag vill inte se dig mer. Jag vill inte det, för det är för jobbigt att se när någon kör fast så totalt som du gör. Jag kan börja med att rösta. Jag säger nej. Jag säger ja. Jag blir så jävla förbannad på dig att du åh, fepplar bort det här. För jag tycker jag vill ju tycka om dig. Jag vill tycka om dig. Du har en talang och jag vill skicka vidare dig. Blir det guldbiljett eller nobben för Sara? Efter pausen får vi svaret. Välkomna tillbaka till Idol 2013. Det funkar inte. Där vi befinner oss mitt uppe i Saras audition. Gud, jag är för ett helt flackant. Och precis allt som kunde gå fel, gick fel. Du gör sån fruktansvärt dålig audition. Jag säger nej. Jag säger ja. Jag blir så jävla förbannad på dig att du... Åh, fepplar bort det här. För jag tycker jag vill ju tycka om dig. Jag vill tycka om dig. Du har en talang och jag vill skicka vidare dig. Vad händer om jag skickar vidare dig? Kommer det bli samma sak nästa Nej, gång? Så får jag äta upp den där jädra guldbiljetten att jag gav den till dig och inte till någon annan. Eller? Alltså, ja, nej, du ska inte äta upp den då. Det är jag lovar. Jag ska inte äta upp den. Det var den sämsta auditionen jag har sett i hela sitt liv. Det var den sämsta audition jag har sett någonsin. Get your shit together, girl. Oh, snälla. Okay. Tack. Oj, det är grovt. Herregud. Hon hade allt. Hon är assnygg. En skitfin röst. Mm. Och bara totalt fuckar upp det. Mm.
Alltså allt som kunde gå dåligt gick dåligt typ.